En anledning till att många har svårt för matte är att man inte förstår hur det man läser i sin mattebok ska kunna användas i vardagen. Och när man inte ser någon poäng i att ha kunskapen blir det svårt att motivera sig till att plugga. Har man även intalat sig själv att man är en person som inte förstår matte blir det ännu svårare. Så det första steget till att matten ska bli lättare är att ändra sitt tankemönster. Många tänker även att man inte behöver kunna matte för att man har en miniräknare i mobilen. Och självklart kommer du kunna använda miniräknaren. Men du behöver ändå ha koll på vilka metoder och formler som används vid vilka tillfällen. För om du inte vet vilken metod som ska användas är miniräknaren värdelös. Det kanske låter jobbigt, men matten kommer att fortsätta ta plats i ditt liv. Även efter att du slutat skolan och stängt matteböckerna. För matematik lär dig inte bara om hur siffror förhåller sig till varandra, utan ökar även din förståelse för till exempel ekonomiska situationer, som när du ska ta ett lån eller spara till en ny dator. Det kan vara bra att påminna sig själv om att ens vardagsliv och framtida yrkesliv kommer underlättas av att man har god kunskap om matte. För även om ditt yrke inte kommer gå ut på att räkna matte, så kräver många arbetsuppgifter att man använder matematik. Så att tänka att man inte kommer behöva matte är ingen bra strategi. Men hur gör man då för att bli bättre på matte? Man kan tänka på matte som en trappa. För att klara nästa trappsteg behöver man förstå och klara av trappstegen bakom sig. I många andra ämnen kan man missa lite information här och var, men ändå hänga med längre fram. Men det gäller inte för matte. Har du kunskapsluckor från tidigare moment blir allt framför dig svårare. Gör dig själv en tjänst och gå tillbaka i matteboken och öva på de saker du inte har full koll på. Tänk på matte som ett språk. Förstår du inte orden kan du inte tala språket. Därför är det viktigt att se till att man begriper vad alla symboler betyder. Och viktigast av allt, stressa inte. Låt det ta tid. Om du sitter längre nu och lär dig på djupet kommer matten i framtiden att bli mycket lättare.